Här är det slapp. Nu blir det spänt. Vidare. Se. Spänt. Där är det ännu spändare. Släppar det av lite. Där blir det lite slappare. Det är läge. Lite slappare. Där, spänner upp. Slappare. Spänner på igen. Ja, fullt normalt. Jag vet inte om det hör då. Det ja, men då ser vi att det här med att kedjan blir slapp i vissa lägen, det är fullt normalt, det är ingenting jag bryr sig om. Ja, over and out.